challenge, vi har gjort den här challengen för ungefär, ja, det är lite över ett år sedan. Och då, dåligt kvalitet, dåligt ljus, allting var dåligt. Och vi ska köra Whisper Challenge 2.0. Nu är det bättre ljus och bättre kvalitet och bättre allt. Så vi kör tre meningar var och den som klarar mest vinner. Och ni som inte har sett den första vi gjorde, den ligger, ligger en länk i beskrivningen. Och det är så här, för länge sedan, det var jättelänge sedan det här nu, så hade vi ett straff med den här jävlen. Och jag sa att... Hade du ett straff? Nej, jag skulle ha ett straff, men jag klarade straffet, eller klarade challengen. Så jag skickade vidare det här. Och det är någonting på något språk, den ska tydligen vara stark, antar jag. Mm. Och den som förlorar nu får ju ta en pen med det här. Den ser farlig ut i alla fall. Ja, vi får se om den är farlig. Men jag tänker inte ta den. Nej, då får du väl se till att vinna. Så den som förlorar kommer ta en sked med detta. Och jag har ingen aning hur den ser ut ens. Den ser jävligt farlig ut. Ska jag lukta? Nej, den är inte så öppna. Vi ska först köra sten, sax, påse om vem som ska börja. Ja. En gång eller tre? En. Okej. Okay. Sten, sax, påse! Då börjar du. Ja, då börjar jag med, eller säger då, va? Ja, det, jag vet inte, vill du börja? Jag kan börja säga till dig. Du kan börja säga till mig. Ja. Och ni som inte vet det, så ska man ju ha löklurar. Ja! Vad är löklurar, gumman? Skitsamma! Let's get ready to rumble! Okej, okay, är du redo? Är du redo? Ja. Okej. Okay. Första frågan. Jag. Men... Jag koncentrerade mig för mycket på musiken. Okej, okay, nu kör vi. Den här var jättedålig, vänta. Men gud! Nej. Är du klar? Ja. Ja. Jag. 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 Hatar. Hatar. Vänta. Hatar. Hatar. Ja. Svarta. Svarta. Svarta? Ja. Dildos. Idioter. Dildos. Svarta. Ja. Säg allt. Svarta. Jag hatar. Jag hatar svarta. Dildos. Vartor. Dildos. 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 Legos. Dildos. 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 Vänta, jag måste sänka. Nej. Jag håller på att bli död. Okej, okay. Dildos. Dildos. Nej. Jag hatar svarta dildos. Nej. Dildos. Jag kan verkligen inte se vad du säger. Dildos. Dildos. Det ser ut som att du fistar någon! Ja, dildos! Jaha! Säg det då! Dildos! Wow! Så vad är hela meningen? Vad är hela meningen? Jag hatar svarta dildos. Ah, ja, jag vet inte om du får rätt för den, för jag kämpar med den, men du kan få ett rätt för den. Tack. Okej, okay, nu är det min tur! Ja, nu är det min tur i alla fall, så han har maxat musiken här, hoppas jag. Nej, jag hör inte det. Har du börjat? Nej. Hör du mig ifall jag pratar så här? Va? Jag frågade, hör du mig ifall jag pratar så här? Jaha. Gör tummen upp när du börjar. Okej. Okay. Hör du mig ifall jag pratar så här? Oj, säg det. Hör du mig ifall jag pratar så här? Nej. Inte alls, va? Va? Igår. Kola. Igår. Lägg till. Igår. En ko. Igår. En ko. Ja, men säg ändå. Igår. Lego. Igår. Ja, vi får lite en ko. Igår. Igår. Li. De. De. I. U. U. I. I. Ja, igår. Ingo. Igår. Igår? Ja. Gjorde. Skulle. Gjorde. Jag. Gjorde. Du. Gjorde. Igår skulle. Gjorde.
säger man? Igår. Igår. Gjorde. Skulle. Gjorde. Jocke. Gjorde. Igår skulle. Nej. Jo, igår skulle. Nej. Igår. Gjorde. Igår. Gjorde. Igår. Gjorde. Jävlar. Okej. Vi skippar det här ordet och så går vi på nästa. Va? Vi skippar det här ordet för du kommer kunna bygga ihop meningen sen när du hör resten. Okej. Igår, punkt. Gjorde jag. Jag. Min. Vi. Min. Pizza. Min. Piss. Min. Va? Min. Igår, punkt. Jag. Jag. Igår. Skulle jag. Nej. Igår. Igår. Gjorde jag. Ja! Okej, okay, igår gjorde jag. Min. Min. Första. Första tatuering. Ja. Jag vet inte om det räknas, men du fick ett rätt för jag var snäll. Då får jag också ett rätt för jag är snäll. Andra omgången för Evelina. Okej, okay, kör vi. Min. Min. Rumpa. Rumpa. Den. Kliar. Den. Min rumpa. Den. Är. Min rumpa den. Den. Dö. En. Den. Va? Den. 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 Kant. Den. Grå. Den. Inte grå. Den. Kall. Den. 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 Min rumpa den. Ja. Ja. Kliar. Kliar. När. Kliar. Ja. När. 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 Massa. Min rumpa kliar. Ja. Min rumpa kliar. Min rumpa den kliar. Kliar. När. När jag fiser. Va? Min rumpa. Ja, min rumpa. Den. Kliar. Nej, den kliar. Okej. Okay. Min rumpa, den. Mm. Den kliar. Ja, ja. När. Min rumpa, den kliar. När jag fiser. Idag. När. Nej, jag kan inte se det. Jag vill när. När. Den kliar inte. Min rumpa. Ja, den kliar. Den kliar. Lite. När. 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 Ja. Jag. Jag. Fiser. Fiser? Ja. Var det då? Ja, men du fick inte den. Va? Du fick inte den. Nej. Nej. Jag är redo när du är redo. Ja. Flodhästar. Va? Hur är världens längsta ord för fan? Flodhästar. Fortsatte. F. Ja. Flodhästar. Fo. Flodhästar. Foglistar. Flodhästar. Fågel. Flodhästar. Fo. Fi. Flod. Ja. Flod. Flå. Flod. Flot. Flåt. Fluga. Flod. En. Men det är ju så dåligt med din mun så det är ju helt sjukt. Det rör ju inte sig, det är inga bokstäver i din mun, det är samma jävla skit hela tiden. Flod. Fl. En L. Ja. Fl. Flod. Flu. Flod. Nej. Hoppa över ett annat ord. Fl. Fl. Flodhästar. Det finns inte en chans i helvete. Det är helt omöjligt. Om vi säger så här då, flod. Ja. Och sen så får det är ett och samma ord. Fortsätt. Flod. Vänta, den dabbar. Kom igen.
Men gud vad jobbigt! Flodhästen! Flodhästar. Flodhäst. Flodhästar. Flodhästen. Du hör ju igenom här. Va? Du hör ju igenom här. Nej, jag hör ingenting. Jag trycker in. Flodhästar. Flodhästar. Ja. Är. Är. Stora. Stora. Och. Och. Farliga. Farliga. Bara. Bara. Så. Klara bara. Nej. Flodhästar är stora och. Farliga. Farliga. Bara. Bara. Så. Du. Så. Su. Så. Stora. Och. Farliga. Farliga. Bara om du. Bara om. Bara. Så. Stora och farliga. Så. Ho ho. Så. Nej jag inte. Fuck det. Nej jag ger mig. What the fuck? Vad är det för jävla ord? Flodhästar är stora och farliga bara så du vet. Ja, tack för tipset. Du kunde fan lika bra vara grekiska, du fattade fan lika mycket. Så, ja du fick den ju inte. Nej, det fick jag verkligen inte. Ska hon ha djur så ska hon fan få djur. Är du redo? Okej. Okay. Sjunger. Va? Shit. Sjunger, alltså va? Sjunger. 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 Ja. Elefanter. Elefanter. Genom. Genom. Med. Genom. Snopp. Genom. Galopp. Genom. Sjunger elefanter. Genom. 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 Till dem. Nästan. Genom. Till dem. Genom. Till. Genom. Till dem. Jag får väl visa då. Genom. Ja, genom. Wow. Sjunger elefanter genom snoppen. Sin. Snabel. Sin. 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 Snabel. Snabel. Ja. Va? Du får ett halvt rätt. Bara för att jag tvungen visa dig. På det mest obekväma sättet än. Okej. Nu jäkla kör vi. Han ska äta den här alltså. Jag. Jag. Älskar. Älskar. Godis. Godis. Och. Jag. Jag. Ska. Du ska röra munnen ditt svin. Jag älskar godis och. Jag. Jag. Sa. Ska. Ska. Äta. Äta. Jätte. Godis. Jätte. Ganska. Jätte. Lite. Jätte. Lite. Jätte. Jag älskar godis och jag ska äta, äta jätte, senare, jätte, center, sen, jätte, jätte, senare, jätte, jättemycket, ikväll, senare, jättemycket, jag ska äta godis. Jag älskar godis och jag ska äta jättemycket ikväll. Jag älskar godis och jag ska äta jättemycket godis ikväll. Mycket ikväll. Mycket ikväll. Ja. Så frågan är om vi ska köra en stekstaspås ändå. Eller hur får bli det? Ja, för du... Ja, du hjälpte mig också. Var det taktik där för dig eller? Kanske. Ja, då får de kommentera om jag vann eller du, men vi kan köra deras stenstaxpåse. Och så får ni kommentera vem som vann. Okej. Are you ready? Stenstaxpåse! Jävla skit! Yes! Herregud, jag blir så glad. Fy! Nej, helvete, jag vet inte som en gammal. Jävlar vad den luktar starkt du! Ja, det gör jag ju. Men en kärle, en tjock, en slapp, en slapp. Ja, så här. Jag kommer fram till. Den rinner! Ja. Den vill inte fokusera. Oh shit vad den luktar dödligt. Ja, där har vi det. Den hänger utanför. Så, här har vi den. Jag har ingen aning vad det här är för något, men vi kör väl. Det enda jag vet är att... Jag vet vad det är. Den luktar fan inte gott alltså. Det är en mix av röd chilipeppar, bakloti, meski, beldi, någonting. Kummin, koriander, vitlök och salt.
Du kommer inte kunna äta något godis ikväll. Det får jag. Äckligt. Har du något gick ihop? Är det sagt? Nej. Äckligt! Du har ju vatten. Jag vill känna smaken först. Det smakar fan peppar, bara typ. Nej, det var inte god. Men blås inte på mig, du luktar skit! Du luktar alltså seriöst äcklig vitlök, jag hatar vitlök. Okej, men det var i alla fall en whisper challenge och med ett... Med twist. Sickan. Va? Med en twist. Sickan. Så jag hoppas ni tyckte om denna videon. Den var kort och en gammal challenge fast den är väldigt jävligt svår. Den är rolig. En väldigt jävligt svår. Ja! Yeah. Det var i alla fall Whisper Challenge. Ja. Och det var faktiskt kul. Mm. Så jäkla dålig. Ja, men ni får det skitbra till nästa video så får ni ha det bäst liksom. Precis. Hejdå allihopa! Peace out! Hejdå! Det går liksom inte, det är... Jag ska hjälpa dig! Förlåt! Jag måste hjälpa dig! Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the